Ja, spännande. Alla äger, allt som vi. Ja, så får jag bjuda välkommen till Effodeildin historia till Surrealie som teker och motor KI. Och kunde börja vi att ta liuppställningarna till inte att lägga som kommer ut av vattnen. Hemmalie till Manna Solais. I mannen Marius Bentsen. Utlagare Daniel Gottfried, Rockve Johansen, Boe Eilsson, Paul Inkasson, Jon Krosla Polsen, Eirikur Magnusson, Stefan Radosavlovic, Teitur Olsen, Mats Joakim Wallberg og Jon A.J. Jakobsen. Av bunchen Kari Jakobsen, og han Malverje, og så utlagerne av bunchen Eilei Brattaløy, Ragnar Johansen, Ari Polsen, Teitur Morsensen, John Willi Vøldike og Jon Marne Lindskov. Og utelige til Manna Solaius, i Malmon Christian Johansen, utlager Isak Simonsen, Jonas Lind Rasmussen, Sørmund Kalsø, Albert Adu, Johannes Bjørstahøy, Paul Kletskær, Jalgrim Elter, Hørtur Askam, Jakob B. Andreasen og Semir Hatsibulic. Og bunchen Meinar Johansen, som Malvir, og utlagerne av bunchen Olav Niklasen, Ahmed Mudragic, Tore Justusen, Dion Split og Johannes K. Danielsen. Og nu færre leikere og dommer å komme av Vetlund. Og leta stadionspikeren tross han nu lette. 6 Sørmund Kalsøy, 6 Albert Adu, 8 Johan Spjærstaløy, 9 Paul Kletskær, 12 Jalgrim Elter, 16 Hørtur Askam, 19 Jakob Andreasen og 22 Semir Hatsibulic. Av bunchen Meinar Johansen, Olav Niklasen, Ahmed Mudragic, Tore Justusen, Dion Split og Johannes Danielsen. Tjockfullt av folk møtt opp i Stora. Fullt i barnborren. Soringar stiller opp i Heselinnon. Nummer 16 Marius, nummer 3 Daniel, 6 Rockve, 6 Boe, 9 Paul, 20 Jon Krosla, 11 Eirikur, 13 Stefan, 15 Teitur, 20 Mats og 21 Jon A.J. Av bunchen Kari Jakobsen, Eilei Brattaløy, Ragnar Johansen, Ari Polsen, Teitur Mortensen, Jon Vøldike og Jon Marne Lindskov. Venjarna tøymer Morris Ross og Mark de Vries. Domar i det Dagfinn Fotna og linjeløyeren Dan Høykort og Edvard Høykort. Som du suttja så et nytt stadion utkommet, og det stola av Teke Fish og Teke Seafood. Jeg vil gjøre det med klapp og gåandes. Ja, så det var stadionspikeren finnes sagt det som han skulle si, og fordi det ikke skulle forstå så lett han bare snakke vi i kampen, ikke bygge over den. Og det legger støttet til at av Asgården, det så at det gjerder for i det, så det kanskje nøkker at de som være mega senket til dist. Det lyder givet i at det øyler AHO i hesten dysten, en toppdystur mellom nummer 2 og nummer 3 i Effodeildini. KI av Ørnplasset, vi 13 stigen. Det samme hever Vutchingur bedre Malmon, og så Surrealie av 12 stigen. Og det som kanskje synder undrende verst til at
KI eller det som kan få ganska en avskan av det som till att KI ligger utan en av timon utländska lägaren jag säger Ahmed Mudrakic utanför det. Och kan lite han för att få att ilta med om han står utanför vattnet medan att hinner hitta upp så vet inte short han ständer så att det är en utskiftare men det är samt om kan lite han för att få här är det som så sätter igång Christian långa bort fram Potlund är snittan släpper att från vägarna Jalgrum för han lagt an för det han för fetter ner till från lägger han att det så är det ett inlägg och Albert nej släpper inte till han här håller för någon ska lägga väck det är Isak Simonsen som får fram vi här och fick ett gott inlägg här skjutande bakgrund Chakoi Marius Benchen förklarar lite han ut mot det vänstra här är bara Johannes fram till Ato vi kappar där så det blir en manfacka tackling av Mine så den gamla lägger fram om att han till gång krossla men här kommer Christian ut mål någon då han har gått vet runt det att finna Jomen Sendiger Jonas Flint fram till Hurter framåt till Luisa rönnar finna Jalgrim men utav att nå så är det KI som är inkast Isak Simonsen han har Jakob framför sig men han täcker upp Paul Ingasson i honom fram till Jon vi helt nära ja hört det så han där finner Ato men Paul för släpper sig attacka så shot som det atlas sig Isak halta på Boston så då Isak kan gå in där och man vet inte att det är snä avanti av han finns bara en liten snutt Albert Ado och Marius Benson inte några målchans kom på skärmen helt så det så går över det nu kan spela 30 minuter och så han en 0-0 lång sändning fram att vinna Bo Elsson och Isak är inte någon där så ner till Stramine och här är en allbart för huvud guldkort till jag vet inte nu Semir Hasbulic han allbart bant i sugna bant under vankan och jag hade rock för Johansson läcker Tamar allbart så är sina gamla och han läcker Sheriff Latter. Tack för en fotman som är domare. Det var inte Iva ett eneste sekund. Smäckar i goda kort Johan. Jag går hoppa att det inte får översamt. Men jag märker att det är han nog. Då så har vi nog folk undan dess någon och vad jag väntar är är nere dess någon här mellan Sorali och KI och det är alla en mål om att jag väntar en ordans manfolka kamp vi här som där spelat vi musklerna och det har gått långt att säga en ordans tackling i Janne och nu en avbaga vänta skåna och så det är inte något som talar emot det att det inte får pura rätt men jag kan nog hoppa att det inte blir för swingst men det här var en gång kamp och inte alltså något mer som ofta spelas på ruta där vi spelat hårt Rockvi är bättre kom på benen men ska lucka dem och Arna släpper in att rätter
Och han släpper fra affären dem. Han släpper affären in på vägen. Marius smäcker bollen framåt men här är Christian. Och i KM nu kommer ut och loftar 5,5 mot Farnor en så 0-0. Och Isak rönnar lite framåt men här tight all som för det. Så Jalkrimson lite away Daniel gott för det för situation någon fram till Bo Eilson Fernandes fram vi och Isak Simonsen men så tar tight Olsson som där upp här och skallar han så ut av Vettelman inkast till KI. Att då prickar vi att jag kommer efter för framåt och vänster så han är ju svagt ser Paul Inkasson hektar ner frispark till KI. Det är kvart 8 touch meter, kanske 12 meter från showen blåstar hoppen kvart för Isak Simonsen att finna på. Han har gått och harst inlägg, gott skott. Marco Van ser fram vi. Så flyttar Dagfinn, här kommer inlägget. Där blir ut fra inte särskilt väl etna. Eirik Magnusson lite fram till Bo Eilson, men här är Jonas Flint för det. Nej, att det är Isak som är kommit efter här för det. Skallar han ut av John, efter till Malvejan. Sörmund Karlsson bjöd sig fram här ute i högersöje. Han vill ha kvar ut i vänster i stegen till Hurt. Semir bjöd sig fram till samma till Isak. Och Isak lyfter han sig fram efter. Atlanta Ato med Paul Ingasson högst här vid Höttenholm. Ut av Höttenholm. 6 minuter för han och stod han 1-0. Atter Paul Hexter här. Så kommer Isak i mittlom och den finna en av labbaren men träffar inte bollen. För långt och onäft. Så tar Marius ut mot Bo Eilson. Tämmer han här om det det. Nej, här är Kajs som kommer åt och kör ut. Ser Isak efter. Sen nok till bollen här ute i vänster sida. Dessa första minuterna här. Eirik Magnusson fram till Boa. Tämmer han väl här, lägger han fra sig. Skärmar han ut till Eirik. Eirik efter till Paul. Efter till Malvejan. Marius tröstar Paul. Långa boll fram. Hurter fram till Semir. Till Johannes. Vänstra. Missram. Så där. Stefan Radosalovic. Lägger ner till Jon Aka. Jon Aka checkar till han. Smäckar bollen i fyrre. Han vill över. Han vill kanske få tätta mål. Och han missram! Han får en åter. Loftar han i hötten och en vägläggare. Och missar han så igen ner. Det är någon och Monty ända för fötterna. Jon Krossla, men han var helt gör. Fick han nattorbana vid. Jalkrim fram till Semir. Rönnar finna Potl, men han har ganska träffat en kojar av honom. Långt inkas fram till Potl. Att till Jalkrim. Lite en långa boll till mål i hinneborgen för här. Jon Arche för akkurat hött Johan och ut till Hotna spark till KI. Första Hotna spark i dödsnån. Att han gott och väl mycket minuter. Ute i högre sjöje. Johan Sprechtal i halvtid ett han ska ta hata Hotna spark. Det var innan skrua. Mot närmast stånk. Och det är Malmös för honta ut till Jon Aka. Jon Aka prickar sen fram att Atlant Bo Eilson med Jalkom efter. Kommer kärma för Bo Eilson men han får lagt åter till Christian Johansson. Långa boll fram. Attlar han till Flint Rasmussen. Prickar han hötten ut till Ado. Men Eirik Magnusson är högst här. Och så Paul Inkasson. Och gippar han hemma högt. Fram och KI hållna ut av Vettelnom. Sista touchminuten här har Beiline varit ju snotta fram vid målfältet Chuck Werner men Onjon
regulära målchanser sport och bortur än. Men det är först minuter minimum att spela så man är inte också för att spela på det här hoppet går att få på. Solen gammal är en shelter utan om att norska allebaron som kom till fället är en skatter och det vill inte finnas särskilt goda början och till spårningar om kvän likeligt han för det här var i Kappingar någon i röver som inte allvarsam är hans skier. Och så är det Salmon de Beck som är snö utanför som har varit utanför långt skatter till värre. Men det är större sannolikt för att han kommer för inte. Men akkurat ner där vet man så inte. Och så där KI tar sönder truppläggare Andreas vi. Det är Ahmed Mudragic som råtar för det. Och som jag säger börjar vi så är det ivasamt om van Dijk att han för det här och ges ner just nu. Anna vet ju inte om av likebanen om ett la skavon som KI ligger här. Här var det så Ado som vann sig ett frispark och i duell vi Mats Wallberg, norska värjespelaren till Sorenkom. Frisparket skal Jalgrim Elter täcka för KI. Muren ska långt väck. Säger tack Finn. Så flyttar han. Jalgrim just klar att täcka. Han tar det mot attastånk, men här är målvärden ute i Olof där. Han har valt sig ut i borren, men väljer inte att väljer få folk lite fram efter först. Stefan Radosavlovic leip ut i vänstra bord här bjöd sig fram, men fick han inte. Stefan som har varit pastor av och säger han alltså någon som så imponerande klarar inte att spela 20 till och kapping vi är stora shower och tar så spelar 20 och tar akkurat till ta kappingen så. Hej där så inte några möjliga mot Timelin om Fräkland, Skottland och Ungarn. Men utan det var ett kämpe upplevelse att de var att släppa så mycket långt och vilt imponerande och pengar på att några flott kom kolossalt långt för fotboll till flott helt extremt långt men att det stadväck är tecken great tecken om att en vever extra amal men alla för en hål att så att det går frier. Jon Krosslar renner att detta bollen i vägarna. Jon Gartaloi. Så där kör det från den bollen här. Tight roll som det hade upp till Erik Magnusson och i duell vi Isak Simonsen så är Stefan i hullen någon mer och Isak för lagt fram efter Atlantic Pot men bollen fri ut till Paul för helt att lagt med här till Rockva. Rockva för lagt han efter till Tight Olsen till Paul och så spelar det synda med till efter i vägarna. Jonas Jakobsen för fram och mina nu. Flattel. Stannar gott spel för en åter lägger han sig ända flatt ut till Bo som ränner för den vägen för på åter vid helt center. Så fäller bollen till Raka Johansson över till Tight Olsen, Tight Weir till Paul Ingasson att över vägen. Ränner lägger några boll fram där till Bant Arich och Ado så där efter ränner för en Ado efter Paul Ingasson för det. Den lägger fram att träffar vi lägger bant Jalgrim lägger bara fram att boll kläskar men Jon Adje för det fram till Daniel Gottfried han för fram upp bakåt så det bara någon driver fram att Stefan Salvic över innan helt ut i vänster så är utfordrar driver in i banan och så åter till Jon Jakobsen Hever gott inlägg så smäcker han den fält här har den första bollen ut och någon till Erik Magnusson som Sorenkom. Nu ränner det byta sig fast han ner. Läcker gott inlägg över det men här är Jonathan Rasmussen hött någon och tar väl till att Erik lite på en markör här. Och fel basch till botten en annan per. Ränner få sätta på spel. Kajar nu. Missar efter mine. Sorenkom med namn. Daniel Gottfried ut till Jon Jakobsen. Ut i vänster så lite grann så in i fältet men för tätt på Christian Johansson har på i målen och han kommer ut och loftar ut till Sörmund Karlsö. Tröster och smäcker han så igen ut av vattnet till att
Johannes Bjartaløy hever ilt i beinen, skal ligge på en et landstekk i her. Det er så, det er sett gang datter så det er innkast til Soringaner. 15,5 minutter farner, og stod han 1-0-0. Så synes det at man har Soringaner sett ikke og senter meira av spelen. Innkast i tidlig, og Jon Krosla slipper av karren atter til Malveien. Han karren ut av Vettelnån til Malspark til KI. Hørter Askam, langa ball fram etter. Langt ved synar av Hertman Atleie. Til innkast til Soringar. Eirikur fram til Stefan, atter til Eirik, oppe loft. Dana Gottfried, Jon Krosla hengneslige ut av venstre til Jon Aka. Jon Aka for rennende fram etter. Til Stefan Radosalovic, venstre. Hever tværmann seg mot seg, legger han ut og møter til Jon Aka. Jon Aka atter til Rokve Johansen. Langa ball fram etter, atter han til Jon Krosla. Og snittan vi er innveierne til Boa. Men Dana Gottfried kommer så igjen i midtland, at han køyer og klirer. Eirikur atter til Marius og Malen. Langa ball fram etter, høgt på loft. Her er Isak Simonsen i høtten, ut av Vettelnån til innkast. 16 minutter farner. Stod han oppbrøtt, Malveis og Janveigur. Sørste løtene har spillet ta mest av fyrkinje og K i hovene. Kunne han ha gått fritt. Renner litt opp om veien av Tjokoi til Ednas, men her er Anton Soringer. Men her er Sørmund Kalsø, langa ball fram, atlan til Ato. Men Mats Valberg er her. Hetter han fram etter her kommer så en likvande mann på tackling fra Royn Johansson mot Jonas Flint Rasmussen, og han vinner innkast i enda. Det var godt nok saft og kraft i. Ja, det var Asgard alltså ja, men här var inte nog millisekund. Sätten så var akkurat kort av loftet. Det är ju inte en överskall till Lutjö. Spelar corner. Soringarna den lite av vägarna. Oj. Så var frispark till Kajarner på att ta för Milgrenjon. Klättkar för en kott. Jonas till Semir, ut till Sörmont. Och bollen ute, inkast till Soringar. Jon Ache Jakobsen gör sig klar att ta inkastet. Långt fram efter till Jon Krosla i hela och efter han till Daniel Gottfried. Kajarner fram till Ato, men här har många chanser i luftduell vid Mats Wallberg. Marius Bernsen i Malnon teker han upp. Så sänder fram om Brottsliga matcher. Smäcker han långa boll fram efter. Här är det så Hörter. Får han ut till Sörmont ut i Högresjö. Vi har Johan Svesser. Ut i Högresjö till Johannes. Rönnar släpper på William Aka, men det släpper han inte. Vinner sig inkast. Som Sörmont ska täcka. Stått till Johannes. Så det är Jakob vänstra, hängnesliga mitteln tvärman ser, men tacklar med som bollen Bo Eriksson. Sätter igen fyra, så får långt fra sig Jonas Flint. Men Royn Johansson tvärtsning och tacklar. Och så är det Sörmond och Karlsö att till Christian Malmon. Det var inte givet nog för Amine. Det är inte nog tog man hela bollen och så fettlar en flickvande tackling. Johannes. Nej, orsaka Johan säger Jakob är han så det. Ut till Jon Bjartaløy. Jon Ache vinner från honom. Firfo på i tvärmans här och vinner inkast från Sörmonde. Vi har tripplan av bein i honom och ut.
20 minutter for nu. Ännu står han 0-0. Jonas Lindt upp på loft. Jon Kostla renner pressa på bollen her. Frispark. Jonas Lindt fram till Semir. Släpper sig på i Rockva. Felter manje och frispark. Bant att han för mina. Jonas Lindt fram i mitten till Jakob Andreasen till Sörmont. Att till Jonas. Att till Christian. Jonas sväcker till där inte björs fram av centrala mine. Släpper spelaren fram i mitten här och när det vända sig vi och att till målvägen. Nu bollen kommer ut i vänster till Isak Simonsen pringar fram till Paul Kletzker som kommer öliga långt efter vi för att få fatt i bollen nu han finner efter pringar över vi är till Jans vi är men släpper inte alla vi bollen för då efter halt det borde med här kommer så i mitten i area alla vi hötten fram till Stefan Salvic vi förstör hela bollen här ut i vänster så man höll här och inte frispark spelkaren Kajan Havan och släppa så igen inte förbi och missa han ut av bollen. Så skulle vi lycka ha ta nästa bollen ut av bollen och de sätter kan igång där. Ja, vår Sorengan är snackt vi att det finns ju frispark. Jakob fram till Ato vi hela atromske atrom Mats men det har han kontrolla att till Marius långa boll fram till Jon Krossla tämmer han mitt amine manglar folk vid i borgen he will boa framför sig lägger han går boll fram till Boen som är fri runt på skam och skjuter och Mellan oj en god boll från Jon fram till Boen just som mål som där skorar i sista hemmadeste. Nej, hemmadeste överallt det var i hamn mot Hobby tar lätt sig 8 i Gundadelle. Det var akkurat en sån elving fram till Boa som tar knalla igen ut i långsta målet. Det är att resvinnar men Christian Johansson var en fotbollsspelare att fick akkurat bjärga för det men hade väl så att han första stora målmöjligheten och han var stor ska jag helst se. Bo Elsson tätt på Alexa Sorengar 8. Och det är sen Sorengar som har haft månen så första lötna. Att man har lötte vi här som Line Bartos som mina så var det Sorengar som vunnit sig i uttagget. Och nu hade så vunnit sig ett frispark också. Det är center från Söjlinne. Om Mia K i halve, helt ut i högre. Jon Arche Jakobsen ska ta det frisparket. Det blir innan skruva vid vänstra beinet. Och nog folk är fram vi. Det är bara Eirik som är inne i mikringen och Malveren att för han. Resten är inne i K i fälten eller härom. Jon Arche Jakobsen vid frisparket. Där vi skottar lagt en för det och bant i händerna och Christian Johansson. Stäcker jag i och en låt här. Christian långa bort fram till utsyna till Isak samt Jalkrum vi tacklar över. Så det Hurtler kommer mitten här och långa bort fram ett överfram kall och vill ha frispark men det vill han inte. Sorengar vinner inkast. Får 20 mot Werner en är 0-0 några bäst i så ska hälften av fyra halvlek. Pottkläster, priggar fram Atlant till Pott. Nej, överall till Ato. Som inte släpper akkurat vi är till Jalgrum efter. Men där vinner sig så ett frispark, inkast. Frispark ganska. Inkast är det. Inkast och KU och Mia. Nej, det är frispark. Halt ut i A-linjene. Det är Johan Spjartalui som gör sig klar till att ta till frisparket. Här skjuter han. Välen för det. Pottkläster rätt någon upp. Och det kanske gör frispark mot Valveren. Eller är han kanske offside. Han är offside halt ja. Pottkläster var nära innanför det. Vann luftduellerna vid Marius här som kom ut och var faktiskt nog så långt från att få fätter innan. Men här var Sorengar helt gör att Pott lever innanför det. Och Eisner skallar han för lite center upp om
och lente av nedtätchen. Frysparket tycker långt fram. Jon Krossla löper upp, men Jonas Lint löper upp av rytchen och knä in i rytchen. Fryspark till Soringar och Mia K i hållarna. Och jag säger en skott runt från just Jon Krossla för inte så någon omför och sen tar han först smäcka i fryspark och en så i muren och så igen fick botten åter och så sette ett värande minne av Ivlajaren här en buckla kom in i Ivlajaren så mycket hårt spänna i bollen av Ivlajaren. Nu är det så Rock för Johansson som ska röna shit. Det var kanske mer ett inläggs frispark. Det var mot Attastonk. Paul Ingasson rönar att lägga efter av och få en vidare, men här är K i beinen för det. Ut av ett till inkast till Soringar. Det ska Paul ut attacka. Paul Ingasson har ett öjla långt kast. Det var runt från flåpolten, kanske här i till kommer fra. Men det var så inte han som ska ta det helt över. Han vill bli nummer in i fältet. Det är Jon Archie Jakobsen som ska ta det. Han bläggar han lagt det för det. Mats, vi har vet någon så och om man släpper allt skottet för det där. Bo Eriksson, du saxar den ut och välter någon. Daniel Gottfried, folk vill se ut i vänstra bord. Stefan Losolovic, över Sörman Karlsson och ser ut till Daniel Gottfried. Daniel lite in i fältet. För så här Jonas Flint och lever en Bo Eriksson i någon och en här är Christian Johansson och Bjärgar. Ja, 22 minuter Werner ännu står 0-0 men ta hämtar mer och mer rundan om och i K i fälten. Det man sägast. Det är ett stöv och tröst som Sorgan får lagt av vi tätton och hör om duellen och viljer till att renna fri för nörren. Skapa en rikve och är alltid färger på dejboltar. Till en stövhatan och det gör att Kajaren inte kunde affära så helgjart och i alla upp. Där må ni passa öliga väl på och i varje stöve. Och till mästare center har vi inte varit mer än han där går heter om till störst te som har varit och tar var där offside. Heter han från Poll. Nu har det så vunnit sig ett hotnadspark. Poll Kläskar som är helt ute i borren för att få centimeter av bollen. Runt sig inlägget och tar blockera ut till hotnadspark till Koi. Till vänster så i hästvärnar. Johan Bjartalöj ska täcka. Väl utfra för Hexter här som rönner att skamma smäcka till och går så men läcker för långt att jag så bollen kom till ett färre är sen en långt upp om och i balans men en god chans för Chakoi. Mycket 20 minuter final. Albright 0-0. Marius en långa boll ut mot vänstra bordet. Daniel Gottfried lite fram vi hade någon fram till Jon Krossla. Jon Krossla flatt Atlan in mot Tight Olsen. Han jag kom efter 24 Chakoi Atlan till Poll vänstra men han får sig till att vända så ordentligt till Amesam och så smäckar Soringarna fram efter och Isak nej jag hörde Atlan till Marvajan till Poll Kläskar och han spelar till en Soring. Eirikur til Tight Olsen, rønner pringa fram til Bo Eriksson. Kajan kom mittlom, Ado, helt smart i helen, atter til Poll. Hjelper han atter, men så misser han. Paul Ingasson, langa ball fram etter, men ut av Vattelnom. Og her er Bo Eriksson, fram til Jon Krossla. Pringa han så igjen atter fram til Stefan, men her kommer K i bein i mittlom. Flickvan tackling för Rockva men Jon Bjartal i ferran han Daniel Gottfried i höllen pringar fram till Pottklässar med Mats i höllen tackling till Sölmon Karlsö rönnar på han över till Isak över till Jakob långa boll ut i högra sida till Johannes ska göra han och trösta av Jon Waka drev för Royn och tacklar fram till Stefan till
Daniel fram till Jonaka, prickar han fram och släpper inte ordentligt fram Jonas Rasmussen. Jag vet inte vad spel av Jonas. Det känns ju bara här så skulle han ut en rennduell och ta givetvis inte ett sekund i att han hejde stittra så här. Så han valde rätt lösning här, Jonas Flint. Störste vägläggaren så koj. Störskare igen, men skjuter är han inte. Hörder Askam, över till Isak Simonsen. Prickar han fram. Men här kommer Mats Wahlberg och Aron Ado släpper av vätren någon. Atter lycka atter vägerstövet till Isak Simonsen atter. Här var Jakob Visser in i mittfältet, vill komma ut mot bollen säger. Ado som väl mot det, atter till Semir. Drev mot venstre. Här folk Visser ut i högra borren, men där vill jag fram efter hand av helt. Hörder Askam i hötten ut av ett till inkast. Så är det gott och väl 14 måste efter vanliga läget i förra läget en är alltså 0-0. Näkert chanser har varit. Solen kan ha haft ganska tar större. Eller det har varit större. Men KI har alla har varit fram vi och haft omkring halv chans. Så Jakob Finchelt, Jakob B. Andreasen, Finchelt Beine med spelaren. Inkastet till Sorengar, inom de minne till Daniel Gottfried. Vi är ute på bort till Jan och Aka Jakobsen. Jan spelar för ut mot någon, kan göra han späcka bollen in för det, men Jonas Flint är här vi hade någon upp mot minne till Ado. Att vi hade någon, men här så Tighter Olsen Charles Sorengar för det ut till Erik Magnusson, men han är i obalans och bollen för ut. Jakob Andreasen och Laxen i övrigt nu. Spelar korridoren, Kajan Ravan. Semir ut till Jalkrum. Till Isak, och så må han få bollen nu när han är frispark, och så stökar det nok i 27. Jakob Andreasen kan inte fortsätta som är. Jakob Biskust Andreasen, så Anker vill sätta hitta upp. Jag vet inte om att det tar just det sen, det kommer gott vara. Men det är inte det vi vill se. Jakob helter, han ryster vid hötten, men han är så av att han kommer på fötterna, haltar. Ser inte ut som om han är 100%. Nu har Kajan sett några hit upp. Jag tror inte man ska klara att göra någon. Så det Kajan nu, vi har en förfärligt frispark som där tog sig i rum att vara med. Stefan Radosalvic, Monti Ednas har runnit bollen upp. Och om så var han pura fröjer mot Malmö. Steinen där Kajan här framöver, ränna på en vägna, Paul Ingasson i hötten utanför fältet av Semir Hatsubulic. Atrom och Isak, men Jalkrum är här jobbar, att till Semir. Jalkrum pringar om Atlant och Isak, men Paul Ingasson är för det. Lagt ut av Ötlenon. Niande böjen. Och en kast i tidsje. Och Isak Simonsen lankar en bolt langt inn i feltet. Og her er Marius kommer ut i feltet nå, han lever inn. Og Mats smekker han ut i feltet nå. Boe Eriksson, kippar han sånn lagt frem etter. Jonas Lindt smekker han fram til Semir Hasselbolic som leder han fjerde. Og helt at Jalkrum er klar at han fyrir igjen. Og Jalkrum er bare klar på handen. Og han får ut av Vetlenon til målsparsk. 4-3 minutter farner, enn står han 0-0. Stickfant og fullt. Og i husen her ved Stora, og fram vid Baumborren, og nækka vel har fått fram vid Vatlen Eisne. Fralukt fotballsvever, kan nesten ikke bli bedre. Verskar lite låt, men ikke nækka som får overskar på nækka mata. Så hun kan røyna litt han bort fram etter her, men Kajan kommer mitt lån, og Amin etter Soren kan ta giver. Rockvi Jonsson ut til Jan Aka, Jakobsen fyrt sjunket under fram etter vi venstrestrøye. Smekker han sånn, han langer bolten videre mot Arsson, hvor her. Stefan slipper kjørt litt opp til skål, så vet han for Jon Krosta som smekker til, men han hever vest nok tid til bolten vid hånden i Hoxie. Etla Just Fryspark, Stefan Radosvaldevic mot Hørti Askan.
högst av det. Så Aron bollen blev skott normalt så var det frispark till KI. Poll ut till Jalgrim som missar han ut av någon till inkast till Sorengar. Så har Walton Lee mål någon för första för listan men det var flytt Aron. Det var flytt Aron för frispark och det var visst nog går lite till att ungen motmalt till den vecka så det har nog varit gjort han. Peter Olsen, Jalgrim efter i luftväl. Jakob Andreasson, han kom center för sig. Gippar han lagt fram efter Atlanta Ato, men Mats och Paul i världen tackar sig att du. Rakvo Johansson, en langkam papegojskott fram till Boa Eison, men han lösen för lankor ut av vattnet. Hörter till Semir. Semir har fått visst helt ut i Hinneborn, han har skenen. Nu kör så efter till Malvern som så gärna kan köra över ut och Sörmont. Nej, det gör han heller inte. Så är han gärna sätta och täcka upp för det. Så ständer han ensam till här avbrasta matchen. Lite en långa boll ut mot Isaac Simonsen. Tämmer han här vid en lång brinka men om televis är där. En bra brinka, lång brinka. Tack så Sörmont och Karlsö. Jag dannar gott för mot sig in i banan. Ut till Jakob Andreasen och han har klart till att skjuta. Han skjuter fatt men Malmö bjägar väl ut från och ut till Hotmansberg till KI. Ett öjla gott skott från Jakob Andreasen. Första langskott i Dysnon och till 8 KI. Och det var gott att ta slämnom. En god bjärging från Marius Bernsen som boxar han ut från Vantösen och ut av Vättelnom. Johan Spjartalöj hoppnar parter för KI ute i högre suje, lite där inför det. Och här är Marius i boxaren framför flera månader som kommer synkande in i fältet här. Jonas Lindhaldi och Haldi Eisne att Pottleskar var här och inte långt från hörde Askam Eisne var i mitten där. Där har snotta att här är en kurs som inte helt är att trycka så stöje och så lättade bollen in akra och i ötje här som Malvern nu. Men ännu så inte sportspår. 23 en halv minut för nu ännu står han 0-0. 21 en halv 6 minuter nästan. Och 20 minuter efter av vanliga läget. Och det blir kanske akkurat smattinga till att vi hade någon fram till Jan Spjartalöj. Drev mot Bergen, blev via backa på Linkas. Och så det Tom i målet! Bergen blev via backa och får skjuta mot Jan Spjartalöj. Och så fick han målläggarna snoran runt om Malvern. Och det var öjliga väl placerat utom. Nu spelat i 8:30 och några få minuter. Fyra läge så har KI lagt 8. Öjliga gott placerat men han fick alla tog i vägen först att dreja mot vägen och så att läckan en blatan på utanför rättvidden till Marius och i Malmö Jasoringon. Ja. Så blir det en uppgave till Jasoringon. Och Paul Ingasson rönner att lägga en boll fram efter här till Boa Eriksson. Utav Vättelnom till KI inkast. Och Isak Simonsen. Paul är ju hölm Pottleskar. Ado ut till Potl. Ado för Kotl. Frispark till KI. Det är Isak Haltje som ska ta till frisparket. Lite långt in i fältet men här är Marius klarar att lofta. Fjärde mot Farner, 5 minuter efter av vanliga läget. Marius långa boll fram till Jon Krossla, tämmer ner runt Tröste. Och vinner sig en inkast på sluttövande. Det ska Eirik och Magnus Forsson täcka sig av.
till Rockva Johansen. Så kommer efter mittlom, langa ball fram till Ado, men Mats är fyrjer. Lite ut av vattenom. Jalgrim. Till Semir, men Eirikur kommer efter här av varje fyrje och sparkar han ut. Enkast efter till KUI. Araka brasta matche. Stått till Semir, brinken efter till Isak. Rönnar släpper sig till inlägg, men släpper inte för Wiesrunden där och Jeffrey Sparsk. Stefan kom väl efter att välja för det. Nej, kvar var det Peter Olsen. Stefan konkurrerar framme. Longrator säger Dagfinn. Så smäcker han fram och Isak vi ska landa ritchen av Bo Elson. Att till Hurt Askan, att till Christian och Malnon. Christian Johansen släpper kökoran ut mot vänster som han attlar sig. Smäcker han fram efter i stadion. Mats Wallberg, vi hade någon fram till Jon Aka, Jon Aka till Daniel Goffred, vi hade någon helt gör att Rockwe för championship ett inkast här i honom. Som Jon Aka släpper att täcka. Jon Aka Jakobsen. Han till Jon Krossla, priggar någon till Stefan Radsalvic för den duell vi hört Askam helt gör få han ut till Simon Kalsö. Daniel Goffred rönner av honom. Simon lägger boll fram till Pott, men Watser i högsta här. Vi hade någon utav till inkast till Koi. Sörman Kasso lägger ball fram till Ado. Vi brinker ner men han tröstar av Wallberg fram till Rockva. Daniel Goffred hjälper honom. Till Jon Ohaka, till Boa. Boa ut till Jon Krossla som får en snott. Vi träffar av Tettnar, halvtid. Han är klar att spela och göra det väl. Helt som Öklund. En spelkorre, inkast till Soringar. Jon Aka Jakobsen. Och här är Jon Spartalui. Jakob Andreasen. Ut till Semir, men vi helt om. Jakob Melton tycker ut till Semir och folk fram. Vi helt om. Prickar ut till Jalgrim för Måndabollen. Man är Jons Jakob. Nej, Jons Spartalui ser. Drev vattnen. Fer så lagt han någon som attlar sig, men vinner sig. Nej, tar vinner inte inkat till Soringar vinna det. Soringar vinner där, Jon Aka. Det var Rockva framför sig, men här är Pott skjuter det upp. Stefan, vi helt rätt Sörmon det, vinner han, men för Chivi ett inkast från sig. Gott kämpa är ner unka. För ska serbanon. Stefan Radosavlovic. Så har just Fottler avskårar Stål från Soringar avskårar Mats Wallberg spelar en god kamp inte vidare. Kommer med mittlom. En annan för Chato och ränner på han ut och borre, men här för bollen ut av borren här och så är det en rundduell vid Pott Kläskar. Släpper shortla från Vinon. Pott åter till Sörmon Kalsö. Sörmon åter till Jonas Flint. Väl att stått till Jakob Andreasen. Jakob en långa boll över till Isak Simonsen. Oj, en timing som Bolton snärar så mycket med hatta skulle han tamt upp för vi har sett kroppen av bollen bara och fortsätter framåt och jag var massor av mållägen men tog ska jag göra nästa så är halva mot efter vanliga lägg en inte markera kvart är vi har lagt att men kanske att vi inte nog mer än en minut eller så frispark till KUI pan framför det Mikrinjon. Så snackar fjärde domaren vi vänjaren till Soringon och sissar han ner. Frispark ska tagas nu. Tar smäcka in för det. Här är Paul Ingasson Hexter ut av Vattenholm till inkast till KUI. Ja, och Vandalaj. 45 minuter är det farnor.
Og en minutter lagt at tre at Vanja lagt så det en 40 sekunder trett her er vei. Ja, og 4 halvleggje. KOI, langt innkastet fyrir. Mats Wahlberg, ute av felten, Semir Halsabulic, inne i feltet. Her er Rokvo Johansen, han langar bort ut, langt ut på loft, og Soren kan vinna seg så igjen et innkast, og så fyr er vera flytta hver løte. Eirik og Magnusson til Daniel Gottfried, atter til Eirik, atter til Paul. Paul vil så spela atter til Marius Bentsen upp på loft. Nokva ballongbolter det, og her bruksla Dagfinn for søste ferie i 4 halvleggje. Det halvleggjer her ved Stora, og det KOI som 8-1-0. Og det kommer der at han har 38 minutter eller så. Ta i Johannes Bjartaløy slapp at få uisnok plass ut i Vinstersruje, dro inn i banan og ble vi utfordret, men ble kanskje ikke utfordret i noe stor mat av vergene til Sorengon, og slapp så igjen at letja en rettelig gåan bort rundan om rettevittene til Marius Bensen i malen til Sorengon, og her vi skåret og leian og KOI 8 til halvleggstående 1-0. Og så færre åker hele en liten pause inntil andre halvlegger for ja, og takk for først, og åker høyrast.
Bästa vägen. Men det har inte blivit här som hyppiga väg. Det har onkan annan haft sig här. Va? Jag tror att det fungerar. Men så på handboll. Men det kommer inte att passera. Ja, tror du det? Inte test kommer det. Va? Men arbetar vi gick ända. Vi fick bara ha en jobba. Ja. Det var det med mig. Ja. För det var ju Ja, det är ju mer han står där. Så då jag kommer så ja. Och sen här är ju så att man bara jag rommar att det. Vad det jag amerikan. Ja, Royn. Ja, vad är det va? Hur är det med då? Ja, så. Man säger att han är fyra gånger av dem. Ja. Stora och hinner nästan runt och man till att skala på 60 här, 18 skala. Och bestämmer upp är 0-0. Royn Butcher Eisen 0-0. Och NSU mot resten här 8-0 till NSU.
Ja. Ja. Okej, ta då. Ja. Ja. Åh. Ja. Okej. Jag tror att han är svagt där. Han lägger in. Ja, Going. Yes, I'll be there, okay? All right. Med mikrofonen fram. Hä? Mikrofon. Ja, den så jag säger är ju så bättre som jag. Och då rätt det visste ju. Det bara först. Men alla kände mig visste ju upp där. Vi är ute. Så, jo. Så det blir några gånger med. Det var schysst. Nej, och vad är det kommer att? Porno. Ja. Nå. Her er en sånn utskifting. Ja. Vad signal av det? Jag får fram. Och så får fram och sätta. Och jag fick bara. Nej. Jag dricker alltså inte bättre. Det är inte. Ja, så sjätte gång där trattor. Här står vi stora. Paul Ingasson och Finje Bolton lägger livet till Stefan Radosalovic, men här är Isak Simonsson för det. Långa boll fram, Mats Wallberg, duell vid Pottkläskar. Rock för Johansson ut till Eirik Magnusson, Bo Eriksson, Atromche. Jonas Lindberg bra, men med samt Paul Ingasson, driver ut mot högt och så smäcker till och jag vet inte om man kommer en kojar här och Arna för upp. Nej, det gör han inte. Han för ut till målspark till Koi. Här kommer Louis Banna vägen, det ser ut som att Surgan Atlas Rocker har flott Paul Ingasson långkor framövertlån och Teitur Olsen är färd om åter i Väljustöve.
Och Stefan Radosalovic så gärna färden av Lutzen Atter mot Mini här som Teitur Olsen där. Teitur Olsen lite fram framåt och Isa Simonsen, Jakob Andreasen, Rönna Lettan värna men Teitur Olsen här vi hade någon Atter till Marius Bengtsen. Annars Anjon Breuting framt. Om en han här omrokeringen. Koili över så mycket uppställning. Patletskar och Albert Ado är framme. Här smäckas Soren fram. Hötte tja Jonas Lind kommer i mitten här. Ut av vattnet inkast Sorengar. Och Mia K i hållna ute i vänster sida. Här är Rockvi Johansson ska ta inkastet. Langa botten för det. Och släpper flera fyra vattnar Jon Krossla som smäcker till men Jalkom 2-9 och förra för det. Där får nog under botten här och näga långt upp om. Christian Johansson ska ta målspark. Danna Gottfried, atlan fram till Paul Ingasson, men Sörman Karlsson i mitten och missar han ut där. Inkast hos Ronegar. Jonace till Mats Wallberg. Lättran fram efter mittfältet Jon Krossla. Här är hört och Richard någon upp med Mine. Här är Rockvi Johansson till mot det. Ut till Mats. Lättran för Häsentor och så kör han åter till Marius i Malmö. Lättran fram efter mot Janaka men här Schermar Sörmundan utom. Lägger långt in till fram Mats Wallberg kommer fram för Ado. Åter här så här har haft gott tag honom in till vidare. Sörmundur fram till Atlan till Ado men Rockvi Johansson kommer mittlom. Åter in Katakoi fram till Pott halt ute på honom. Åter till Sörmund fram till Ado. Vänster släpper in det om här och så tvåta där 29 Teitur 29 och tacklar och Aron Semir Hatsobulic alltid släpper dem här. Så är det hoppnat bara till KOI ute i högre sida. Det var innan skrua. Mittfältet Mats Wallberg vi hade någon långt ut av vattnet inkast till KOI. Näka att för brottar match. Sörmundur Karlsson ska ta det inkastet. Flatt fram till Semir, rönnar släpper sig förbi. Vinner sig Hotnapark. Åter ut i höger sida. Så det kojar nu har hot till att byta sig fasta. Det är innan skruva. Ligger central nere nu. Utanför fältet vill skottet och utrunkan ner för det som för banjo är till en Sorenegård. Halta Paul Ingasson ut till Hotnapark. Åter ut i höger sida. Efter att Mats Wallberg kommer först här för jag stod han väck men han fick kanske nå långt väck. Här kommer Hotnapark för en av er. Jag syns häckre nu mitt för det. Fettler ner i åttastånk. Här det hörde Askan mot vägen prickar han flatten för det men här är Teitur Olsen för det. Långt ut mot så inne. Så Boa Eriksson har vi hjälpt med efter för sig. Hur folk visar fram för driver in i banan sätter sig gärna för fram om Jonas Lind Rasmussen och här frispark och där man vara ganska god kort. Nej, det är inte så Dagvin. Han släpper hästsvinnar. Han släpper hästsvinnar Jonas Lind Rasmussen. Rambo Angott. Frispark till Sorengar. Näka framför Mikrenjon ut i högre sida. Jon Adje Jakobsen ska ta den. Atler fan i mot vänster sida så denna där för det. Där mot åttastånk mot
Ja, här på Kläskar och Hexor utanför fältet vart det stod in i fältet här Mats Wallberg rönnar sen i fältet med Jonas Flint vid honom. Ado rönnar för lunchen fram till Jonas Bjartalui, men han klarar inte att finna en ut i syn här. Inkast till Solskär. Och här ska Rock för Johansson täcka. Semir Hals och Bullic för honom. Taiter Olsen täcker mot det fram till Stefan Ratsalovic. Rönnar prickan om här till Paul Ingasson, men Jonas Flint Rasmussen kommer i mitten fram till Moderato. Stefan täcker mot det. Över till Daniel Gottfried. Ut till Taiter Olsen. Rönnar lite an fältet att finna Paul Ingasson, men här lätar Kojar när han färra ut till Malsparsk. 6 nästan 20 minuter färnor av Örnalaget. Ännu stod han 1-0. Målet blev skott i 18:38 minuter i 4 läge. Och det var Johannes Bjartalui som fick det målet. Malsparkis tidsje lagt fram. Hollingasson, nej, Daniel Gottfried Orsaka. Generar på Kläskar Nomidje. Vi har matchat för sig bollen nu när smäckan fram efter Ujan Kojar ut. Hollingasson om till Storm så här av hört i Askam. För tackla sig till bollen så som hört i mitten efter och vinner sin inkast. Så måste alla göra så det men Michael Thomasson väljer om ber han slappa sin drag. Så man såg den i mitten. Stefan att han fram till Boa. Som Usa som du helt gör sig med ut till Jonas Bjartalui. Atlar mot backlinjen men Jonas har 2-9 här. Och jag är för Atlar en öjla farlig tackling alltså med Karlsö. Klart goalkort. Goalkort från förra gången vann en Jos Reier Sejul som har H 22 533. Jos Reier H 22 533. Goalkort från Höstholmen. Och Landskappingardystur Sejul Daniel Gottfried ligger ett år isne. Landskappingardystur 44-605. Och goalkort från Bersen Teknik. Josa Blåer G 13-0-2-3. Josa Blåer Sejul G 13-0-2-3. Marius Bensen, langa ball fram efter. Jon Kosta leder den färra, och Isak Simonsen som mittlom. Så Tveiter argument som mittlom, men Jalkom efter teker bollen. Att han fram i Taiter Olsen, men det släpper han inte. Stefan Radsalovic hjälper honom. Att till Eirik Magnusson, langa ball fram, men här kommer Hörter Askan i mittlom, och Paul Ingasson för guldkort för att ha sparkan av beinet. Frispark till KI. Frispark till KI. Hörter Askam ska täcka det. Flatt fram till Isak Simonsen. Röna smäckan fyrje. Av brinkarna av Jalgrim. Och så fettlar han för fötterna på Kläskar som inte förlagt han ut fra Trator. Och Eirik kommer så gärna mittlom och sparkar han lagt väck. Semir Hals Bullic mot backlinjen. Röna smäckan fyrje, men här är Taiter Olsen fyrje. Ut till Boa Eriksson. Snittar vi till Jon Krossla som rönnar på honom från Gert som var han Hilton. Så var han Hilton. Och frispark blir inte dömt. Men hittar är ordentliga. Rockwood Johansson tacklar Jongno för bollen fram till Paul Ingasson som inte finner Jon Krossla vid en sändning här. Inkast till Soringar. Nej, inkast Orsaka till KI. Och Isak Simonsen. Här är det Stefan vi hade någon. Stefan Radsalovic. Och Isak vinner efter fram till Paul Kläskar. Jakob Andreasen. Rönner att finna Paul Klär. Men här som Bo så genom ett lån träffar han inte att han ska sända bollen fram efter.
Så det du renner alle på perm, Teitur Olsen kommer för langa ball framåt. Jonas Lindström men den renner vid Paul Ingasson och här är det Paul Ingasson som pressar han till att göra inkast för sig. Paul Ingasson stått till Rockva Johansen, Rockva resurser här, lägger han så igen infältet. Jon Krossa leder färra men Sörmål Karlsson vinner duellen här och tar för fältet det är Jon Archie Jakobsen. Littran in i fältet här för det som för han till Jonas Lind till första men han får inte långt väg till Paul Ingasson. Kajan och den späckan flatten vill bena vägen men han vill blockera vår så det är Erik Magnusson Littran langa bollen in i fältet. Jonas Lind har något över fältet där Paul Ingasson driver sen in i banan och ränner skott men han blockerar av Ado. Stefan att till Erik smäcker langa bollen men är hörde Askan för det och tar fältet. Rockvan färra och så där Ado så den släpper från Boy Tighter men över Hector och frispark. Frispark 12 minuter för när över Knowledge ännu stod han 8-0 till KI. Jakob till Jonas till Hurt ut till Isak. Stefan ränner systan. Isak ränner för en pott men här som Tighter Olsen i mitten. Isak stått till pott. Stefan är i hölden där och tröster. Men vi har blivit gott irriterade i den här dagen. Halta att Uysson har varit avgörande fettla till KI så vi är i lötning. Jakob och där Rockve. Tog han faktiskt vid hånden för att släppa vi här. Lägger han sig igen i rom till Danna Gottfred. Kan sätta fyra av mittfyrir. Hur bakvis ut i barnen till Paul Ingasson. Kan göra han driver förbi mannen där. Släpper mot vägen och flatt över men Twitter Jonas Lind Rasmussen gör. Tacklar han ut till Hotnarspark. Hotnarspark till Sorengar ut i vänster suje. Så kom Louis och Askarfjälten efter. Märsad åker i luften här. Här vill ända skruva från Rockva Johansen. Mother back att stång på linjen ut i armen. Så ser man Christian Johansen och kommer någon. Helt någon. Läckran och för fram om bröstar matchen smäcker han ut mot höger sida. Fått fläska rönna tämmen till sig Scholz men nog kan han men hatta kan han inte. Rockva Johansen fram till Paul Ingasson tämmer han väl där men fisk tämmer då någon. Sörmål Karlsson, langa boll fram till Ato, Mats är i hölden honom som tjänar för. Langa boll fram till Bo Eriksson men hörter Askan för här upp mot Mine. Där har gått för tegur mot det men missar han till Janus Bjartalöj. I mot vänster till Isak Simonsen. Sätter för släpper inte ordentligt. Jo, han släpper gärna inte fram vid här men så Twitter Stefan Sallersen ner och tacklar han. Go very action av Stefan Radosalovic som är mer allopcenter mivallare. Kojo Tiche och Isak finns han efter. Renner han på fram med vettem här Teitur Olsen för det. Långa boll fram till Paul Ingasson. Han är och Sörmål Karlsson mot sig här. Paul Timmerman här och Sörmål mot sig igen. För han har stuck av som lägger han långa boll in i fältet men här är Jon inte ordentligt kommer på plats. Näga långt och drejar sin från nästan så. Koi fram till Jakob att till Jonas Flint. Stått till Semir Hadstebulic. Ut till vänster till Isak Simonsen. Här var Jalgren fram för sig. Väldigt har att hört i stadion. Över till Jonas. Spelar Simon sinna med den efter vägen. Till Semir. Vänstra. Till Hurt. Till Isak. Langa boll efter om vägarna till Ado. Teitur Olsen kommer med dem. Jalgrim inkast till Jakob Andreasen. Langa boll ut mot höger sida. Han är ganska så långt till Hurt. Nej till Sörmål Karlsson. Och utöver till något inkast. Det är inte stått till Mats Wallberg. Langa boll framöver. Jonas Flint. Om man kommer ut upplägga här, missar bollen ut av vad någon inkast. Och så vill skifta ut till Jakob Andreasen som ska ut. Och in kommer Torur Justsen.
Det eisne en unger myvallare. Ja, så här var det KV för en önskning. Jakob Andreasen det färna av någon och in kommentarer just sen. 22 år gammal. Soren Gannar fram till Bo Elsson. Spelar Paul. Så bollen för till Daniel. Daniel gått för den sig hela fram till Paul. Men här kommer Sörmund med en långa boll fram efter Mats Wallberg. Vinner duellen av i Ado. Sörmundur. Fram till Pottetkar. Snittar vi här Ado. Vi hade nog vi till Semir. Semir bollen att han för orda Tamaraldon. Tighter Olsen så Soren lägger över. Jonas Flint, Mats Wallberg och utavat Linkast. Säg chaman åt farna över knowledge en stoan obrött från hållagsstone 1-0 till KU. Allt läskar. Röna finna Semir Hetsobulic. Sunga kommer att langa boll fram att han blir sån renduell. Vi hörde Askan för en presson som är att Jon Krosslag mot Jappar. Mitt för Jon Krosslag hade Geran. Driver han ränner för ut mot höger så i åter och släpper sig till skott men där släpper han inte missar han center. Och så tvärtan genier och Geran tackling mot Tore Jussen och för sig ett goalkort. Och till märker att Jon Krosslag är lekman av till kommande dist. Han har finches här 4 gulhorten i alltid man ska kan få en karantena gömmer. Och det är så gott så sån gå. Det kan komma kosta han skorar också något mål i toppskytte ja. Så är det någon inte vi men med vår mans där så Möllvis Paul som är brukt i vägen och i flera distan i år möjligt att vi fått fast fram att vi alla bara med en Jonny bortstat så eller lekman då. Ja. Konstellationerna kan man alltid bruka. Malspark är Soringar efter att Auto runt 20 en kvickon skotte med det var långt att syna ja. Marius Benson langa boll fram mot Bo Eriksson lämnar färra fram och ska se maten. Så hankar där det som någon Bo här han en för man backlinje Jalkor kommer så in i mitten där. Och Bo här han en släpper man backlinje ut från åter. Prickar han för det. Paulika som igen och till Jalkor. Och så är mål! Så är det till Sore. Det är en affär just omtala i toppskytten till Soringom. Jon Krosslag Paulsen. Domaren kom till dömt för frispark minst en affär i öttles ner renduellen till Boa Eriksson men han var trashkor. Han blev vi och han helt inte fråkänd om pappansarväsne öjliga krötjon och gav aldrig upp. Så stolt så att Eisne karriere och att Soringan kunna få livet till den här åter och liv i 8 struje som Soringan helt oanta är det pastor jag här i sån första år vi en sammanshowan li för alla utna. 1-1 vi står där och nu är liv i att. Koi renner för framåt. Pottetkar renner att finna Sörmund Karlsson. Soringan får bollen fram till Paul Ingasson. Lägger han in till Jon Krosslag. Så är Bo affär att det högre. Renduell vid Isak Simonsen. För ska göra nu. Han rönte Hansa Johan och Janne. Här kommer Evolap i Erik Magnusson om Bo lägger fatt det till Jon Krosslag. Och stanna! Oj. Här var Christian Johansson och metalliga glädje för han stod som var gå via näsvärnar till att Bolton kom så bant på ståndsna och stack så bant till lagvann någon matter. Han nu kom vi. Nu kom ordentlig man förde Sosi mellan Askarna här uppe i Fällagshusen. Tore Jussen vänstra glidande tackling för Bo Eriksson med förprikan fram till
Isa Simonsen flatten vid bollklaskaren, letar fjärra, så där tar Jussen smäckar till. Och jag halte det mot spark, ja. Stefan rätt och satt när det var ganska bråk vid Johansson tvärs ner runt att blockera. Det är så mycket nog blivit att töjen upp ja töjen upp ja klockan är steg upp. Så och här var ett minnar klocka spelt i 24 minuter av öron halvväge. Och stående är alltså 1-1. Det första målet kom efter 38 minuter i förra halvväge. Ta och Jonas Bjartalöy skorade i Frökåi. Och nu att han har 23 en halva minut. Eller 23 minuter. Och i Örnalaget skorade i så Jon Krossla Paulsen till 1-1. Så Jericho en utskiftning utskall Jonas Bjartalöy. Och inskall Dion Split. Abjärn, förvände Abjärn som är valde affär till KU i år. Så får säg KU en utskiftning. Jonas Bjartalöy får ut och in kom Jonas Flint langat sen fram efter Mats Wallberg. Ut mot Mine, Semir Hatsubulic lite ut mot Isak Simonsen lite långa boll in i fältet här. Marius kommer ut och boxar han ut i fältet. Semir Hatsubulic och Abraham Marsson ut mot Dion Split. Röjner att få bollen Arna för Rudom till Matbark, men det är näst akkurat inte. Matbark till Soringar. Fem och 20 minuter farnor av Örnhålage, bant i vår Helmeringrund. Och 1-1. Boe Elsson, drever ut mot vänstersöje. Atla får på Isak Simonsen. Hessen vinner Isak, lägger han fram till Paul Kless här. Med Teit Rosen, 2-2 ut av välen här. Och Isak äger inkastet. Stått till Paul, atlet till Isak, över till Tor Justsen. Och så är bollen atla för Jan. Paul finner inte Tor som han atla i. Då han har gått för Tiger Ivor fram till Jon Aka. Jon Aka för framåt och så bara lite långa boll in i fältet i Atlant till Jon Krossla, men Christian Johansson kommer ut här. Läcker han stått för fötterna och har hört i Askan. Vågar ut till Jalkrum. Jalkrum har Stefan mot sig. Läcker han åter till Isak. Vågar till Hört fram till Torjustsen. Farligt spel åter till Jonas Flint Rasmussen, Royer att till Christian Johansson Malmö. Lyfter han bort fram efter här som rör fer Onson Fedra. Jo, då jag fick jag efter finns Fedras ner, men så ska Paul Kleska röna att sända bort att till Jalgrum. Det är nästan inte bollen förut och så är Astra en utskjutning till Akra Jalgrum efter som ska ut. Så skiftar Roy att ut för Jalgrum efter och inte vår Olav Niklasen. Olav Niklasen. Vi har tagit så Archan och så man är, men det ger det snö av trötsnö av läggarna. Men det är inte nummer som ständer av domarskölden. Vi sa till Olav Niklasen så är det nummer 2. Men hade läggarna nummer 18 rätten och vi vet inte vad det är. Precis akram där. Stefan, fängelsliga fram vid 5 man här. Här han ut i höger så han ända nöjen kommer man mot sig rönner ut för han, men hästen här skärmar han ut och målspark är till KI. Paul Kleskar för en sändning framåt. Men här Teit Olsen i Richard någon och ger
Frispark. Tor just sen lägger han lite. Blir hört Askam täcka sig att du. Stått till Semir Hatsibulic ut till Olav Niklasen till navnet ständer ödel för en rätt och Sotchene till lägger honom. Han går på bollen för på Rackanberg. Och att över vi har kommit så shot för honom Kajanen. De har flytt ut från efter. Sörmon Kassa släpper sin inlägg att Jonas Flint rönnar få en värte med Rock och Johansson för det. Så där Olav drev ut mot vänster så är Bo Eriksson ner i höllen honom. Och tar sig med Erik Magnusson och han skärmar han men Olav hör han en utfra till Isak flatten för det på Kletskar tar emot det. Hever han in men för långt från målen. Släpper man backen in lite så igen i fältet. Jonache och ser inte förrän för jag får han annorlunda väck från målen än ska han ut om. Så har vi spelat en halvan timme av Öron Hållage. Og enda stod han 1-1. Hotnappart til KI. Skal takk for en lykke at snakker vi omkring der. Jonas Flint og Jon Maka Jakobsen. Hotnappart til 4 kommer for det nå. Det blir ut av skrua. Og det blir skallet mot malen. Det blir opp om for det. Og matbark til Soringar. Det var hørt Askam Hesvirnar. Så frispark til Soringar og Mia Kåre Holma. Atler Kårene for skunta seg atter for enast i en for Lyga atter av Brottsvær Marsje. Ein med stendur i mure til Ado og Jon Krossland smekker til. Han flekkar flatt om han og vil boksa ut fra atter for fisser av bollen der, de har splitt. Langa ball fram etter mot Ado. Trever ut mot borden her. Tvarsoringar mot seg beina ved. Hever han inn. Litt flatt fram etter her. Atlan til Sørmon Karlsson. Men Soren kan møte langa ball fram til Paul Ingasson. Dette har høtt jo en mann her. Og der får frispark. Og Isak Simonsen. Hever bort ned. Hever Olav Vitser ut i borden og ned. Olav Ferran. Atlan så fram etter. Og Krigan hänger sig fram till Isak att vi helt någon flatt fram etter till Isak och så Podkletskar ut till Isak nej ut till och går den lägg från Olav Niklasen. Gott spel fram etter av Olav och Isak och Pod och ända vi att Olav har flatt till ett gott inlägg ut i vänstra bordet. Och det var inte nog som manglar ju att tala för fötterna en kojare inför målen. 32 minutter for når jeg var underholdet. 1-1 er stående. Før kan alle inn noen tidsjast nøgt vi en jaunleik. Begge atlaser få alt på sjøer på alt tristine. Inkast nå til KI, bare framfor millinjene ut i høyre. Sørmåter, langer ball fram til Podkletskar, litt fram innom veien her, med taklaver. Jon Wache, litt fram langer ball fram etter. Her det hørte Askan, ut til Sørmånt. Trustor, venter vel vi her. Atlas og en sending innom veien, men Vats Valberg kommer for det. Vi trustor, og så dribbler han med så valgt han! Perle Stua, flere køyer, vidt i en splitt kommer ut på skån! Kan gjøre han, flatt utfra! Og Ato skårer! Og motorsvinnen fyrvelden i fjellet av ham! Ein feiler som Mats Valberg har gjort ut i stedet, og det var en fataler brødare.
Leie botten för fötterna av Dion Split som tacklar han och blev pura fröjer och spurskon och fick lagt in i fyrre och här tvette Albert Adolfsenior och leie han ut och så in till stående 2-1 till KI. Och vi har spelat nu i 3 och 30 minuter av Örnhållage. Och så är KI efter om man för är för det någon. Och jag antar uppe i Effodeildin här är det så rätt till att göra från Weiler. Så den kan ränna lätta bollen fram efter. Amin är det Rockve som skumpar potten klottlar. Spelar kvar vidare Mats. Lite grann ut mot vänster sida. Atlam kanske till Paul Ingasson. Men sen det ju var för långt ut i borre. Så den kan vara framma pressa. Jomache upp på loft Atlantic Paul Ingasson. Jonas Lent Rasmussen vi hörde någon ut av vattnet. Lagt inkast in i fältet för här till Torjussen. Paul Ingasson för vänster här. Han vänster lägger han ut till Mats Wallberg för shortla terminalen ner på Kläskar. Ut till Dion Split, langa boll framåt ut av vattnet till inkast. Och nästa att lägger är inne i KF-fältet. Albert Ado vi hade någon att fram till Kläsk och så där. Fighter oss igen någon skott. Helt någon drivla gärna men här är Malberg som lottar honom. Vi är ett nu öle långt ute. Christian Johansson, långt sändning ut mot Pottkläskar med Mats Wallberg i hötten där. Hur spelat in till feilen med en feilfri kamp. För färdig Erglot. Erglot så någon att han skulle vara så beinledes här så beinledes överskamma Ali Möller Stapper. Det har man spelat så förfärligt fint in till we är. Inte enaste feiler för hans sida. Nu ska just det Mats binda lyssnar och be domaren lägga stöcka som han för just det. Mot 20 minuter plus Dalesa efter av Disney Heavy Stora. K gör 8-2-1. Dion Blitz vi en goal in Ledge och där ska vi göra mot någon på klättringar men han slapp nådde inte att eller klarar inte att bända någon innanför handarstång för näga fram vi. Men går runt ett gott frispark av Dion Blitz. Det var det som speciale. Går det mangt mål i som tog i AP. Och där Dion Blitz han nu att nu fånga bort ner, gepar en bort framåt och sett så utbreka kamp om bena vägen. Ja matche i vill tight Olsen. Erik Magnusson. Hever Boa Elson framför sig, langa boll fram till Boa Elson, färdig backlinje. Hever Ola och Niklasson framför sig, det samma är Isak Simon som kommer att jobba med färdig backlinje. Backa sig, langa boll för det. Men här är inte vi hantar sång. Här är inte vi hantar sång och bollen för ut av vattnet till inkast till KI. Oj, svinn i höger sida.
Lagt inga framåt men Mats Wahlberg är för här ska han borsa av Andalai. Så skulle det 6 minuter över efter av vanliga lägg. Mats Wahlberg, en annan affär. Jonas Jakobsen. Jonas Lint Rasmussen, hötte för Boston, efter Mats Wahlberg. Så leder Jan Krossla bollen för ner, men här Jonas Lint Rasmussen från Podkläskar till Semir Halsbulic. Rönnar släpper förbi Rockva Johansson. För Joppa Podkläskar ut till Ado missar han från sig här. Så där Stefan Radsalic i mitten, långa boll fram, Atlant och Paul, men här Jonas Lint för det till Sörmont och i duell vid Paul Ingasson, efter till Jonas Lind, till Sörmont, efter till Hurter och till Ola och Niklasen. Är färdig mer efter med Isak Simonsen är färdig eller som långt fram efter. Sänder ju fram efter det. Lät Marius bära för att som kör och tag han så igen och lite ram långt upp på loft. Tor Jussen, Mats Wahlberg till Daniel Gottfried. Klarar chefen 9-8 för här. Sörmont Karlsö Stadion. Jonas Flint. Semir Halsbulic. Christian Johansson i Malmö. Lätt fram efter. Daniel Gottfried. Öjla rotot lötne. Det är så här. Sista nottnar. Möllus äta stille för stormen. Vi är för 5 minuter efter av vanliga läget nu. Så Frösback till Soringar. Framför Mikrinsson och sen drar ut i vänster. Och så ska nog folk flygas fram vid. Stefan Radosavlovic gör sig klar till att ta frisparken. Kartanda tätt ur muren och ner bort och tar bra som match. Halta och rena att samlar. Stefan Littran in för mitt för här. Podkläskar sitter han här och utav att någon har spark och sångar. Har spark ut i högre så igen. Och täver Jon Archie Jakobsen som för haltande ut att ta det. Jon Archie Jakobsen ska ta vid vänstra benet. Det var innan skrua. Touchmer in för nu, touchmer harsten för det för boy Atlar och ut av att någon till Malspark till Koi. Efter vi en halv minuter för nej vad det är tror jag en halv minuter efter av vanliga läget. Och en är 2-1 till Koi. Man skottar till första till 1-0 och i 8-3 minuter av fyra halvlek. Så jauna i Jon Krossla och i 23 minuter av Örn halvlek. Och 20 minuter sättne läge K i 8. 2-1 efter. Nu är det så Boe Eriksson som för ut. Så sitter Soringar Boe Eriksson för ut och Ari Krossla Paulsen. Ari Krossla Paulsen kommer in för igen. Sörmont Karlsö lyfter fram Atlar mot Ado med Mats Wahlberg för här. Upp mot Mine. Ado vinner han igen i åter. Här är Daniel Gottfried mitteln till Mats lyfter fram efter Atlar Jon Krossla. Men Jonas Lint Rasmussen är här. Lägger han åter till Malberg han så säger. Christian han knallar mot Mine. Mats Wahlberg. Han har vunnit otroliga några bollar. Men han irrar sig öliga nog om ta ena som han inte vann. Och som var beinleis orsök till att
2-1 målet så KOI slappa standa. Eller komma standa Mantalni. Ta eierne irra ikke helt utrolig noe. De har spilt simpelt hen så godt. Soren kan renna pressa. Mats Wahlberg vi hade någon renna så att de inte var i feltet. Fyr hade Johan men bollen fyr. Att han för målet och målspark till KOI. Nu är det inte nog 2-1. 2 minuter efter minna klocka. Och så får vi nog där obligatoriskt trutcher att han var. Potklaskar. Det är after omkjent. Att han till dia split men Peter Olsson för det här. Flatt fram till Daniel Gottfried. Lite så igen vi här till Paul Ingasson. Vi hade nog vi här till Jon Krossland som akra var innanför det. Offside. Och frispark till KOI. Så är det spurningar om några lufter efter i ballonen eller om luften är ser ut. Att han var hade släge och i solar plexus som kan gärna gå i Sorengång. En fördering av de RV. Rockby Johansson lite fram efter men här är Hurter Askan för det. Vi hade en uppmaður Mats Wahlberg. Han nu svämma flera kilometer tillsammans så bjuder att John Campon. Här är Angel Levan chans att konkurrera vi han i luftduellen. Och Pottler Eisen har stora trobläggare av att det distas vi han och vi skallar dem. Så den gablaga bollen fram till Daniel Gottfried. Helt inne vi hade någon Tor Jussen. Så det så kan komma till efter det Tor till mellan Gippan langa bort fram efter men här är Angel chans att på Kleska arena sig fram till landa ner. Malvern som ut mål och så den kom läckra langa bort ut mot höger så är Ari krossar på sen Temiram lägger han ut till Stefan efter till Erik Magnusson. Leiter till Falche framme lägger han langa boll fram där. Jon Krossar vi hade någon att han även på Paul Ingasson men sen är ju inte så nej och Malmö som ut och helt någon. Så är vanlig like to Färon. Vet inte än kvart domar nu lagt att rätt. Peter Olsson vi hade någon att han inom vägen där så går Jonas Lind åter omkör till Malmö. Han helt någon. Pottkletskar, Temiram. Ut till Isak Simonsen, ut i vänster och Peter Olsson måste ett glidande tackling. Och inkast till KOI. Jag vet inte att det är lagt att till en inte markera allt det. Ola och Niklasen att han långa sändning fram till Pottkletskar men för ut av honom. Han får ut av honom. Marius Bernsen langa bort fram ett mot Paul Ingasson. Och Isak Simonsson vinner den här och så Mats Wahlberg fram mot Jonna mot Ari krossla på som vet jag. Paul Ingasson för kort fram till Ato Afromche Atlanta Pottkletskar Renduell vid Peter Olsen Peter åter till Malmö. Han lyfter han ut till Taidator men här som Dian plötsligt för det. Potter flyr in över det. Kan jag nu? Smäcker han flatt över det men Mats Wahlberg kommer på boss och Potter Eisenstein nu. Offside position men spelar kvar vidare. Rockby Johansson och bollen. Fyr framåt vi trustar av Dian split för en kort. Frispark. Och ta att Rockby attacka och så för Marius Benchen nej han attlar sig lyga fram mina attacka i frispark. Malvern attlar lyga här fram att attacka i frispark. Tagan blev han också farligt. Men tar för all in. Rönna flita som folk som överhuvud gör fram i fältet. Så det är inte. Och Rossa Martin Pottkletskar och tar vi det så Erik Magnusson lite i fältet. Simir Hasobulic och tar vi väl till här. Här är det Sörman Karlsö men han får inte ordla bollen Avandalai men Erik vill pressa så mycket av Isak Simonsen att bollen får ut till inkast till KOI. Nu får han kanske visa kvart nej det gör han helt inte.
Möllusan ur Hever markerat och Grisha sätta ta kan vara. Rockve Johansson hötna fram efter här som hörde Askan för Gippar han himmel högt fram efter. Marius Benchen lägger han fram och brassar matchen. Lite han så igen ut mot vänster så Paul Ingatsson för upp här. Stiltar han vidare. Atlan in i vägen men här är Salmon Karlsson för det. Inkast till Sorengar tätt på hotnaflagge. Nu ska allt fast fram vi. Men några har spelat söndra ut och in nu. Jag vet inte ordentligt kvart vi har nog lagt att rätt. Tror jag Melvis tar platta vid han men spelar kort och en han kommer in i fältet och där skjuter man men Malvern ner ständer här under. Jag vet inte någon loft där. Daniel Gottfried som inte ordentligt fick fel och andra skallar ner. Christian Johansson gippar han lagt upp på loft, träffar han i shortlott. Dian split, rönnar tämja ner, missar han ut av Battlon, Jan Marche. Det är han färdig, och för sig ett inkast. Paul Ingarsson rönnar på Fäterbotten här, Jonas Lund Rasmussen i mitten, över till Sörmond Karlsö, gippar han lagt fram till Pott, Färs Fäterbotten, utom till inkast. Ja, Jan Marche. Fram till Rockwa Johansson. Som missar han det till inkast till Koi. Trustar att vara mån här. Sörmond Karlsö. Pottkläskar. Lite vi till Ato. Lite får på utan första vägen men vi tacklar över. Så bättre bollen rätt för fötterna på Pottkläskar. Ato ligger en Pottkläskar ner till Isak Simonsen. Går han. Rönner smäcker man vägen men han svarar man från för sig och Malvern. Och det är väl också optimistiskt att vänta här som bollen för in. Men han rör inte så och här plötsligt domaren Dagfinn Fatma för det sista för här vi såg då ja. Deston Lodjon och Koi ända i vi vinna 2-1. Och ja, en ungefär röna att få ankra samröve. Och det är nog kvar löte, men annars kan sägas att en rymla Effodeildin här som B-linje låg fram vi och får ett cyklonom. För som Alinom taktas nögt vi att häva ett järnverk och Koi pressa så igen och allt. Så är skjut till att ett nästan man så är gott men så gör det en radiospelare som annars inte har gjort några fel. Atlant samman destom. En grusamma fel och Koi på ja på ena vägen och var öliga effektiver. Och skora till ända såna 2-1. Och chans att komma i 18 till men transporten så inte bort ur. Så Royn Gravoa. En av Sorenkonom och en av Koi lägger någon niam här att ta vi igång. I också där vi Jalkrum efter så Koi. Och så ver det nok. Så ver det nok. Ja, jag vet inte ordentligt hur det ver av Sorenkonom. Men det skulle være kvar litt i en av timen kommer igjen her. Ja, nei, det er rødt ikke for det. Og alltid må bare si at hatt av at her. Og takk for jobben. Og så just atter til en ærfyr. La høyre at til en ærfyr. Takk for jobben og farvel. Ja, kommer det bara.